Goddagens, goddagens och välkomna till maskhusbil.se med mig, Lasse Bengtsson. Tänkte på att göra en kort videoblogg här där jag berättar lite grann om vad som kommer ska och lite grann om husbilen, vad som har hänt här. Först och främst ska jag berätta om det med vattenläckan. Tanken här inne. Det är som sprillans ny bil, sprillans ny tank. Går 300 mil, fyllt tanken 60 gånger. Den läcker. Han är på en hel dag, reparaturen. Och konstaterar att något fäste där inne, slangarna, var trasigt. Så han har reparerat den tillfälligt. Men det droppar fortfarande lite grann. Se här under. En liten pöl. Men det rinner inte lika mycket i alla fall. Så vi kan ju fylla och vi kan använda vattnet. Det töms kanske på ett dygn eller två. Innan tömnet på något timmar. Nu ser jag även ett handtag här borta. Där man tömmer dem annars. Så det är tillfällig lösning. Ny tank beställd från Knaus i Tyskland. Kommer väl om några månader misstänker. Men de fixar det i alla fall. De fixar även markisen. Och har ni sett? Det är alltså en sprillans nytvättad husbil. Jag gjorde en rejäl tvättning igår. Underbart. Inte en rand på den. Även inuti dammsög allting. Och underbart. Och kolla garaget. Jag har lagt en sån nålfilsmatta. Suverant, fasttejpad. Rent vad jag haft. Också gott om plats jag fått. Där har jag grillen borta. Jag har stolar och bord. Jag har en låda full med elsladdar. På sidan är allting som är nödgöra. Nödgrejer, brandsläckare. Och vad airfryer står där. Och här har vi då matta och solskydd. Och ändå har en massa plats kvar. Så här ska två stycken cyklar in. Utan problem. Och här bak har vi då som sagt vår solkjusan, vad den heter. Generator, vad det kan heta. Och inverter vi här uppe. Och här har vi då det stora litiumbatteriet. Så det är power on alltså verkligen. Ja, vita finen är va? Ja. Så. Då tänkte jag berätta lite grann om kommande resa. Så häng på. Ska jag prata Tyskland med er. Hallå, hallå ja. Nu sitter jag här i min utomhusmancave. Där har min amerikanska barbecue. Ja, den är tysk. Den är tillverkad i München faktiskt. Men det är amerikansk modell. Så det är Tyskland möter USA. Och möta Tyskland ska vi göra snart. Jävla fluga. Vi ska ner snart. Skål förresten. Kommer fram ur. Vi drar ner till Tyskland på vår längsta resa någonsin. Den är lång både tidsmässigt och den är lång milmässigt. Vi brukar ha vägen 10-12 dagar åt gången normalt sett. Men i år tar vi 19 dagars resa. Och vi börjar med att ta färjan ifrån Trelleborg till Travemünde. Dock inte Akka. Den vägrar jag åka med flera gånger. Det är med den nya färjan som heter Nils Holgersson. Det är en ny, lite finare båt. Så det är spännande att se hur den ser ut. Och ska vi filma. Vi drar bort till Holland. Till Winterwijk. Till Obelink. Europas största campingbutik. Stannar vi någon dag. Shoppar lite. Sen drar vi ner till Mettlar. Som ligger i Saarland. Nära Luxemburgs gräns. Där har vi lite vänner nämligen vi ska träffa. Sen kör vi söderut mot Pfalz till staden med Maikammer, mitt i vindistriktet där, underbart vindistrikt. Enligt oss betydligt trevligare Mosel som är för mycket turist. Maikammer bor vi på vingård ett antal nätter, 4-5 nätter tror jag det var. Eventuellt hyr vi bil, kör runt där nere. Vi kör husbil med trånga småböjarna, det funkar inte. Fast vår husbil är lite mindre än vanligt, men nej. Sen var elcyklar med sig ett vis, det får se vi gör. Sen drar vi neråt ännu mer söderut. Vi ska ner till, vad blev det? Allgäu, Bayern, nära fjällen där, eller fjällen, Alperna. Och vi ska bort till Chiemsee, den stora sjön som ligger sydost om München, också nära Alperna. Där ska vi stanna, vad det, 4-5 dagar ner. Cyklar runt sjön och sådär. Sen drar vi norröver mot Regensburg någon natt. Sen blir det Nürnberg någon natt, eller nätter till och med. Där ska vi testa Knaus camping tänkte vi. Lite dyrare, men spännande. Sen avslutar vi med Wolfsburg, Tysklands bilhuvudstad. Det ska vara väldigt mycket bilindustri där och ett fantastiskt museum ska det vara. Det är spännande. Sen drar vi hem via Rödby-Puttgarden, har vi en öppen biljett. Så var planer ut. Är vi hemma 3-4 dagar och sen drar vi igen en 5-6 dagar. Och antagligen blir det Danmark. Vi funderar på att ta färjan med det Varberg och Halmstad till Danmark. Kör runt lite grann på Fyn och över broarna hem. Kanske, vi får se. Men det så funderar vi i alla fall. Och fler filmer kommer det givetvis under hela semestern. Varannan, var tredje dag ska ni få en film. Det lovar jag. Jag har redan lagt upp ett helt paket här på YouTube. Det blir lite nya
husbilsmodeller jag visar upp. Jag visar lite veteranbilsutställning och ja, en hiska massa filmer kommer då. Så missa inte rockfesten. Nu redan är det. Bli prenumerant. Det är väl 2332 stycken idag. 25 hade jag gärna haft till augusti. Så prenumerera, det kostar ingenting. Och vet ni vad? Ha det allra bäst. Adjö.